If you are continuing on a connecting flight and have baggage checked through to your final destination, we will ensure that your baggage is sent there directly.
varmt välkomna till Stockholm. De allra flesta klockorna här i Stockholmsområdet står på 8:05 på morgonen. 8:05 söndag morgon är det. Vi ska rulla en liten stund till på marken innan vi är framme vid vår slutgiltiga parkeringsplats. Så av säkerhetsskäl så ber vi dig behålla säkerhetsbältet fast spänt, hålla stolsrygg, bord och fotstöd uppfällda. Samt utrymningsvägar helt fria från handbagage. Och allt detta tills skylten med säkerhetsbältet är släckt. Var lite försiktig när du öppnar bagagehyllan så att ingenting faller ut. Och innan du lämnar oss kontrollera så du inte glömmer kvar någonting här ombord. Var lite uppmärksam på nivåskillnaden mellan flygplanet och bryggan när du sedan kliver av. Och rökning är endast tillåtet inom särskilda rökområden. Det vi som arbetat ombord innan, vi ber att få tacka för oss. Stort tack för att ni valde just SAS för er resa. Vi hoppas på ett snart återseende på någon av SAS Starlines flygningar framöver. Önskar en trevlig vistelse här i Stockholmsområdet för alternativt en fortsatt angenäm resa någon annanstans. Tack och på återseende. Welcome to Stockholm local time, 8:05 in the morning, 8:05 in the morning, and it's Sunday morning. For safety reasons, please remain seated with your seatbelt fastened, keep seatback tables and foot rests upright, and escape routes free from all cabin baggage and all this until the seatbelt sign has been switched off. Please be careful when opening the overhead compartment as cabin baggage may fall out. And before leaving us, ensure that you do not leave any belongings behind. And later when disembarking, be aware of the difference in level between the aircraft and the jet bridge. Smoking is only permitted in designated smoking areas. Thank you for choosing SAS as your carrier tonight. It has been a pleasure having you on board. We do look forward to seeing you on board another SAS Starlines flight soon again. We wish you a pleasant stay here in the Stockholm area, or a pleasant onward journey if you